kanalen med ett nytt avsnitt. Och denna gång så går vi tillbaka i tiden och möter Patrik Råman. Patrik jobbar på Saco och är en samarbetspartner till mig och en fin vän. Vi har känt varandra i några år och Patrik är den som jag vänder mig till med alla mina vapenfrågor. För det man kan behöva, det är vägledning. Och det är många saker att tänka på. Så nu ska vi gå igenom mina kulvapen här på Sacos huvudkontor i Stockholm. Och sedan kommer jag träna skytte på Varpsund Home of Shooting. Så välkomna till ett nytt avsnitt av Side by Side och till Saco här i Stockholm. Okej, så jag har tagit med mina vapen här idag. Det här är ju BRX-sättan. Men varför är jag här idag? Jo, vi måste få de här att passa lite bättre. För de är ju liksom standardmåttade och ja, standard passar inte alla. One size fits some. Och i det här fallet då behöver du ha lite mer höjd på kolkammen framförallt. Och sen ska vi se då, vi har ju sett på din Bavarian så är den kortad. Du har kortat kolven på den och sen ja, så sitter ju en bakkappa här. Ja, den passar ju inte alls, varken estetiskt eller framförallt inte praktiskt. Då. Den är för bred och den är lite för kort. Ja, den är inte gjord för det här vapnet helt enkelt och framförallt då inte när... För när man kortar kolven så får man ju en annan form på som bakkappan ska passa emot på kolven. Den är ju även för... Hur ska man säga? Jag har inte legat bra på den här heller egentligen. Nej. Och även här då behöver vi ju få... För de är ju egentligen... De flesta bössorna idag är ju på något konstigt sätt gjorda för att skjuta med riktmedel. Och det gör man inte så ofta. Nej, och inte. Och alltså hamnar man då lite för lågt. Om man kan då... I lugna situationer är det inget problem. Men just om man har drevjakt och så vidare så är det ju lättare. Man lyfter, kolven ligger rätt, man ser rätt genom kikarsiktet. Så kan man ta skottet snabbare och säkrare. Okej, okay, ja, jo. För att jag har ju haft, som de flesta har sett i mina YouTube-avsnitt, så har jag haft en skinnkolvskamshöjare. Just det. Ficka till det där, ja. Ja. Och det ser man ju här, kolven är ju inte, det är inte så illa som jag trodde att det skulle vara, men man ser ju att den behöver lite extra kärlek, den här kolven också. Jag har ju smörjt in den här som tusan med alltså, träolja, men man ser ju fortfarande här att den är ju inte så fin som när jag köpte den. Nej. Så den behöver fixas i kolven, för att har jag skinn på den här, så suger skinnet ut. Hur säger man? Den gör den torr. Ja, men det torkar ut rätt. Det gör den ju. Så att en kolkamshöjning på den. Ja. Och justering med bakkappan. Ny bakkappa och eventuellt kanske inte svart. Nej, jag vill ha orange. Jag tycker om färg, va? Orange, det är skitsnyggt, är tycker det? Jag. Det är nu sitter, det är rätt lustigt. Vissa modeller har röd eller orange bakkappa som standard. Bavarian har ju svart, men jag håller med dig. Röd bakkappa är snyggt. Röd och orange är lite stick eller pricken över it. Men du, om jag får vara så fräck och fråga. Ja. Vad tror du om en orange eller röd bakkappa på den då? Blir det för mycket? Jag vet inte, det är lite annorlunda att köra en orange bakkappa på en syntetbössa. Jag tycker om att sticka ut lite, ja. Men här är ju enklare. Är det svart, så är det ja, men det här är ju enklare, för det här är faktiskt, för här är det just berättas standardbakkappor som är till, alltså samma som passar på hagelbössorna, jaktmodellerna. Så där kan du, här behöver man inte göra samma sak i och med att du har fortfarande standardmåttet i att vi inte kortar den här kolven. Ja, men precis, exakt. Och vi kommer bara skicka iväg den delen. Du skickar bara kolven, ja precis. Ja. Så skickar vi ner den till kolvkamp.se. Och så gör de, sätter de, för de gör ju både syntetbössor och träbössor. Så att det är lite extra jobb i och med att den här är ihålig. Eller ihålig, men man har ju en bult som går igenom här. Så att man kommer, men de har kollkillarna där nere, de gör ett jättebra jobb på det här. De har koll på läget? Ja, absolut. Okej, okay, bra. Ja. Ja, då sätter vi igång då. Det är ju samma på den här, är ju på samma sätt som en egentligen berätta hagelbössa. Så man tar bort bakkappan och sen sitter det en stockbult här inne som håller ihop allting. Så då tar vi bort bakkappan, tar bort kolven och så skickar vi ner den. Jätteenkelt egentligen då. Det är jätteenkelt. Ja, absolut. Och sen får vi väl se då, när vi får på kolvkammen. För nu har du kvar originalbrickan som sitter här. Du har ju då 1,25 cm mellanläggsbrickan. Då kan vi testa när du får på kolvkammen och känna hur det känns. Men då kan vi prova både med och utan den här då. Det vore jättebra. Och eventuellt då med bakkappa, för det finns ju också olika längder på. Exakt. Och så kan vi se om vi trimmar in det helt enkelt så det passar perfekt utifrån
när du har kolkammen på. Som handen i handsken? Ja. Mer eller mindre? Mer eller mindre. Men du, den här gröna färgen, det är många som har frågat mig om den. Ja. Hur och var kan de hitta den? Ja, man går in i sin, om man har en BRX eller har beställt den och känner att man vill ha den här gröna, för den är riktigt schysst. Ja. Så hör man med jaktbutiken som man handlar i, för den är ju ett extra tillbehör. Vi säljer idag inga kompletta vapen så här. Nej, okay. Utan det kan man köpa efteråt. Mm. De kommer svarta och sen så får man byta ut dem helt enkelt. Exakt. Ja. Där hör ni. Då får man gå in och kika hos sin återförsäljare. Om man är intresserad av just den här färgen. Vet du om det kommer komma några fler färger? Jag vet inte. Det finns ett gäng arbetshypoteser på det. Okay. Och även då kolvalternativ. Men det ligger längre bort i tid. Just nu har vi fullt på att hinna göra, ska vi kalla det, bössa 1A, alltså svart bössa i 308. Ja. Det är full fart där nere. Ja, jag förstår det. Om man tar bort kolven kan man behöva en längre insektsnyckel, för den sitter då, bulten sitter, eller skruvskallen sitter här inne. Typ som man behöver ha hela den här för att nå hela vägen in. Det minns jag när jag skulle byta färg på den här, att det var en hel del att hitta, om man säger så. Nej, men ibland då, som sagt, även om man då, det kan man ju då be att få hjälp hos, när man då köper kolven hos, i butiken. Och de har ju oftast, de ska ha utrustning som man kan, så de kan ta isär. I och med att det är samma nyckel som det är till hagelbössorna. Så det är inget special för den här, absolut inte, utan det är samma som till Berettas hagelbössor och en del andra hagelbössor har också samma skruv. Bra. Så, nu kommer det vara lite pyssel. Så där. Nu ska vi se. Så där. Nu är den där man skruvar loss. Just det. Och den kan man sätta tillbaka i då? Ja, så har man koll på grejen. Nej, i och med att det är bara den här som behövs. Sådär, där har vi den. Ja, men det är inte konstigt än så. Vi tar det här, vi skickar ner den till kolvkamp.se. Så får Robert och grabbarna där ner ta hand om den här, ge lite kärlek. Och så, ja, vi håller tummarna att det är klart i Almea, så blir det en liten uppdaterad, pimpad version där. Okej, så det var det jag skulle göra nu. Så att nu ska vi ge oss till Elja i kocken. Men det... Fan. Tack Patrik! Hejdå! Okej, nu åker vi till Elmin, jag glömmer något annat. Titta. Jag ser! Ja, det är så perfekt att vi träffas hela branschen här, för att nu kom kolkamp-killarna förbi. Kolkamp.se, de har gjort dina kolvar är klara. Ja, och då, nu ska vi se. Ja, nu ska vi se. Så, vi kör. Lilla julafton. Men lite så känns det som. Men du, berätta, vem är det som har kolkamp.se och hur fungerar det? Kommer man in med sin kolk till er? Nej, man hör av sig till kolkamp.se. Ja, men gör det direkt. Ja, och så skickar man kolven dit, antingen via sin butik eller så har man direktkontakt med dem. Hör med killarna på kolkamp direkt. Jag är bara en fan av deras produkter. Jag förstår. Jag har inte alla detaljerna. Här är de ju, båda två. Vilken vill du börja med? Jag vet inte, jag tror att vi börjar med BRX-1. Ja, kör vi den. Kolla. Det är perfekt. Du har ju den varianten där du har skruvarna nu.
om du vill. Och sen kan man byta de här så man använder en insektsnyckel istället. Om du inte vill ha dem utan på liggande skruvarna. Ja. Så det går att göra. Fördelen med att ha skruvarna kvar är ju att du måste ta bort eller sänka ner den här när du ska ta ut skruvstycket då. Just det. Okay. Ja. Nej, men det är ju väldigt enkelt ser det ut som. Ja, men det är busenkelt. Så. Ja. Och sen kommer du att hitta nivån som du behöver när du ska höja den här. Ja, jag kommer. Och om du vet det så vet okej, jag behöver ett pekfinger. Så då har du där, så drar du åt en skruv. Då har du låst den först och sen. Ja. Beroende på hur tjocka fingrar du har. Ja, men exakt. Precis. Den är fantastisk. Och jag tycker att det passar väldigt bra till den färgen. Jag tycker om den här färgen. Men alltså... Ja, och sen gör man ju då, i och med att den här är ju ihålig, ja. Så gör man ett speciellt, de gör ett speciellt inläggare. Jag kan inte alla processerna, men du ser att, så den här är ju solid nu och inte bara är ihålig plast. Nej. Så, att, ja. Så det är lite, du får en lite mer stabil bössa. Underbart, gud vad jag längtar efter det här. Jättemycket. Ja. Det var den. Då går vi på nästa här. Då är det alltså min sak på Bavarien. Ja, gott folk. Som sagt, jag ser fram emot att se att min sak går extra mycket på grund av att den är ju... Lite extra uppiffad. Ja, exakt. Shit, vad snyggt. Det här var gus. Fan, som har sagt. Gud, vad fint det här var. Men du har ju kortat kollan. Jag har kortat kollan. Så den såg ju för hemskt ut med den andra bakkappan. Ja, som inte passar. Nej, men det är ju det. Och sen så, inte bara det. Han har ju piffat upp den. Ja, trä måste man ju ta hand om lite mer. Eller mycket mer. Och det är inte din starkaste gren. Nej, tack. Varsågod. Alltså, det är helt nytt. Ja. Men nu är grejen, nu har vi ju kvar i och med att de kommer den här hit. Just. Och vi har ju liksom pipen och allting, det har ju vi inlåst i bunkern på jobbet. Du får inte ta med kolvarna nu, jag tar med dem. Så sätter vi ihop det här och sen ses vi på artsen och skjuter lite, tycker jag. Det låter bra för att jag menar, ett helt vapen, ett exemplariskt vapen. Ja, men det här blir så snyggt. Ja, men det här är en liten extra... Jag gillar bakkappan. Snyggt. Jag med. Bra val. Väldigt bra val. Din lilla speciella pistolgreppsrosett. Den är snygg. En detalj. Visa er som tittar just nu på hur mina vapen blev. Jag fick ju de här av dig Patrik på Elmer Game Fair. Jag har ju hunnit jaga, skjuta och träna med min BRX-etta. Men som både du och ni ser så har jag inte gjort det med min Bavarian ännu. Dels för att den inte har ett sikte som vi ska montera på idag. Men vi vill också förklara varför jag har gjort dessa kolkramshöjningar på mina vapen. Så jag tänker att jag kommer att ställa lite frågor till dig Patrik. Och du ska ta och besvara dem så gott som möjligt, både för mig och för de som tittar. Gör mitt bästa. Ja, och just varför och hur man går tillväga med att göra en kolkramshöjning. Ja, men det är lite beroende på. Vissa saker kan man göra själv. Ja. Det finns ju sådana som man kan, om man nu inte faktiskt sågar i kolven och gör, sätter ett system i. Man kan sätta en del, finns lite enklare som man sätter ovanpå. Som jag har gjort. Som du har gjort. Antingen så finns det sån trepå. Typ en neopren eller skinn eller någonting sånt som man då sätter fast ovanpå kolven. Ja. Det finns varianter om man säger som man faktiskt man borrar i kolven. Ja. Och sen sätter man på, ska vi säga, som en liten ser ut som en sån här kolkan fast det är en lös del som man sätter i ett system inuti. Ja. Eller så lämnar man in det och låter proffsen göra det. Som kolkan.se som har gjort båda de här bössorna nu då. Ja. Vissa är lite lättare och som en, har man nu som det här, en solid träkolv, så är det lite enklare även för dem. BRX-ettan är lite speciell för den är väldigt, det är en ganska stor ihålighet inuti den. Mm. Så det är lite mer komplicerat att sätta i, det, i den. Just den här typen av lösning. Hur lång tid tar det ungefär att göra en kolkansförändring? Vi säger på både trä och syntet. Beroende på hur mycket, om man lämnar iväg den så beror det ju självklart på hur mycket den verksam har att göra för tillfället då. Ja, såklart. Men
man kan räkna med, säg 3-4 veckor. Det ska skickas, det ska skickas tillbaka, det jobbet ska göras. Och sen beroende på hur beläggningen är, för de har ju fler och fler gör så här. Man inser att det behövs. Det behövs, för det är lite fascinerande fortfarande egentligen. Att de flesta studsare som görs är egentligen gjorda. Alltså kolvkammens höjden på kolven är egentligen anpassad för att skjuta med öppna riktmedel. Så de är generellt sett för låga. Ja, och så jag kan ju då säga direkt till er jägare där ute, gör inte det här under jaktsäsong, utan passa på när jaktsäsongen är över och ni inte har så mycket att kanske göra med just ert vapen under den tiden. Nu då, när kolvan har varit borta också, den här är ju inskjuten och klar. Ja. Den har ju, alltså, den har jagat med och testskjutit. Mm. Den här ska vi få dit ett sikte på, så kan vi kolla att det tar det ska. Och sen kan vi ju se lite skillnaden. Nu vet vi, där har vi ett typ av sikte, och på den här ska vi sitta på lite mer högförstorande. Så det här blir ju mer en smyg, smygjaktbössa. Det var det jag tänkte, det här ska vara min pyrsbössa, mitt liksom. Ja, medan den där passar mycket bättre för mig på drevjakten, den är lättare. Det är lite mer gå i skogen om jag vill gå då i drevet eller om jag står på pass, vilket som. Men jag har ju ett annat sikte på den här också. Den här är ju mer för drevjakt, den här är ju för lång. Ja, men det där är en 1.8 eller vad du har funnit på den. Ja, jag ska även byta sikte på den. Okej. Okay. Men det kanske vi inte behöver göra idag. Men nej, fokus är just nu på kolvarna. Mm. Jag har som sagt inte testat min sakuppbevaren ännu. Så jag är jätte nyfiken på hur den ligger på mig. Det som var snyggt. Det här tycker jag är så. Det var en surprise lite från dig. Mm. För när du tog upp vapnet när du var så här, kolla. För jag har alltid sagt bara, åh, tänk om det finns en orange. Mm. Så jag försökte leta själv. Och standarden är ju svart från början, så det är från fabriken är svart. Jag vill ha en orange. Ja. Men det är ju samma nu på Soko 90 nu också svart. Det är ju 25 ska jag säga. Ja, precis. Ja. Nej, men det här är, men vi spikar ihop det här. Ja. Så ska vi gå. Mm. Med BRX1-an. Det var inte så stor skillnad mellan normammunitionen och powerbladen. Det var skruva lite grann bara. Nu får vi se då, i och med att siktet, hela bössan har varit demonterad. Så att då får vi egentligen börja med att grovrikta. Om vi då tar emot målet inne. Och vad menas då med grovrikta? Ja, förlåt. Att man tittar helt enkelt, man ser till att bössan ligger helt still i den här skyddsläden. Sen tittar man igenom, nu har jag tagit ut slutstycket, titta genom pipan och titta genom siktet så att man får så att de är så nära som möjligt, för nu när man är i tunneln här, nu när man fördelarna var i tunneln ska man säga, är man utomhus då kan man annars, ett tips är att man börjar på typ 25 meter, för att när du sätter ett nytt sikte, om man inte grovriktar, så kan det vara hej och hå, verkligen. Ja. Så att det är liksom, det är verkligen, man kan rekommendera att om du ska grovrikta eller som nu då med mitt, kanske komma hit och göra det ordentligt. Ja, det beror på vad man har för förutsättningar. Var man bor, vad det finns för skjutbanor och allting sånt. Har man en skjuttunnel, det är ju otroligt tacksamt med elektroniska markeringen. Nu är vi här, så nu kör vi på det. Nu behöver vi grovrikta. Så grovriktar, titta igenom, och då är det jätteviktigt att bössan ligger still. För om man nu pilla, om man stöter till den, att den börjar så här, då får man börja. Vi tar två smällar. Så att får vi se om det väldigt lost. Om du åtminstone är på samma ställe innan vi börjar skruva. Gigantisk skillnad. Ja. En till. Ja, det där är bara mycket bra. Förvånansvärt. Ja, men vi tar en till för att se här. Relativt. Ja, men det där är ju bra. Ja. Men då får du köra vidare med, så tar du jaktammunitionen, så bara, nu är vi på banan, så vi börjar där. Ja, exakt.
Ja, men den kan vi vara nöjda med, eller hur? Det är liksom inom, jag säger inom vingelmån. Ja, men det är ju. Alltså, det är bra. Ja, men det är 2 centimeter sida. Ja. Sista där. Så det där är ju. Det där är klart godkänt. Ja, och det där är nu blandat också då med blade och range. Så det är både exakt. Övnings och sista där, 6:e skottet. Så. Perfekt. Nu kör vi skjutbio. Det blir bio. Ja. Då är vi redo. Är du redo? Jag är redo när ni är klara. Så att det är bara att dra igång och skjuta. Så... Ja, men jag har bara typ 3 snabba frågor till dig. Jajamän, kör på. Var bokar man någonstans? Man bokar på varpsund.se, så trycker man på skjutbiograf. Ja. Och sen är det bara att välja en tid och komma hit helt enkelt och skjuta. Kan man få hjälp med alla sina vapenfrågor? Absolut. Och hur många banor har ni? Vi har egentligen 3 stycken sportingbanor och en skjutbiograf, en inskjutningstunnel och en jägarexamensbana. Plus att vi har en väldigt välbesökt älgbana. Mm, bra. Så då är det egentligen bara för oss att sätta fart. Patrik? Ja, redo? Patrik den andra och den första. Patrik den andra. Ja. Bra, då tar vi och testar våra vapen. Jag vill inte pilla runt på ditt sikte så jag kommer skjuta med lite suddigt här. Det är lugnt. Patrik, pilla på. Vi kan pilla tillbaka sen. Okej, okay, tänk på att jag har ju minningsbroms nu så jag får krut i ansiktet och du jag får dålig har... hörsel. Ett ben bort. Det säger inte det bara för att jag, alltså, för att jag säger det, jag säger det för att jag menar det verkligen. Det är en annan tyngd på vapnet, till att börja med. Nu är det QR-fästena då till den där. Ja. Och jag tror att det där är, jag för mig vi gjorde det där till en 56-lins från början faktiskt. För nu är den ju ganska hög, det är den. Det är den. Men andra sidan, du har säkert en ganska lång hals som man ändå som inte behöver liksom. Ja. Tack och gud för min hals. Jag kommer ihåg när jag precis hade börjat liksom, att jaga och ta fart i min jaktkarriär. Då var det liksom att jag kände att mitt vapen var väldigt tungt. Jag hade svårt att följa med och följa upp med viltet. Mm. Så att det är en enorm skillnad med att jag kortar den. Ja. Sen den sköna biten är ju det här med att jag kan bara skruva på skruvarna så är den... Alltså, tillbaka igen. Ja, sen hittar man någon typ av rutin på hur högt det ska ha. Är det en tumme, pekfinger? Exakt. Man kommer på sitt sätt. Ja. Men jag har som sagt, jag har ju saknat mitt första vapen. Ja, det, liksom, ju... det blir en 2.0 på den här nu på något sätt. Den får liksom den återuppstånden. Mm. Och jag ska ta hand om min träkoll lite mer. Ska du ta skjuta lite med min B-rexet då? Det kan jag. Ja. Ska vi se mitt muskelminne då? Ja. Dåligt. Det är därför det är här. Spännande. Kom igen nu, Patrik. Oh, snyggt. En till. Snyggt. Det är skönt att skjuta med ljuddämpare. Ja, det är ganska stor skillnad faktiskt. Ja. Så nu är det mellan Patrik och Madeleine. Ja, damerna först. Redo? Ett ben. Nu.
Det är ingen tävling det. Allt är en tävling, Patrik. Allt. Livet är en tävling. Det här har vi inte på film, eller hur? Nej. Ska vi byta? Vi byter. Ja. Okej. Här är den först. Nu har jag inga hår. Ah! Nu måste jag lyfta också. Ah, muskelminnet. Nu! Jävlar vad han flyger. Vad flyger? Det är riktigt bra. Det här handlar inte alls om ni ska vara ärliga. Men så att det här var ju övning och lite kul. Lite kul. Ja, ja, det måste man ju ha när man är. Ja, just nu är det lite jakt. Nu är det skjutträning, alltså rent bara se igenom och skjuta rätt. Ja, exakt. Och jag tycker att det gick faktiskt väldigt bra, men det är olika vapen och det är olika liksom hur man ligger. Man måste ställa om lite. Ja, nej, det jag kände jag. Det. Nu först den där. Ja. Försökte jag lyfta slutstycket på första skottet. Då sköt jag 5 skott, ja. Och så gick jag hit och då försökte jag dra rakt bakåt. Ja, så antingen är jag korkad, eller, eller så är jag väldigt snabbt att lära om mitt muskelminne, ja. Eller glömma. Men alltså jag kom ju tillbaka ganska snabbt på den här, eftersom okay, nu har jag ju dragit. Ja, men du jobbar mycket mer. Men alltså jag känner mig hemma med en rakare Peter, det gör jag ju. Det är inte helt annat liksom. Ja, men, här, men ändå, alltså, tidsmässigt är inte, det är inte det som är den stora vinsten egentligen. Det är mycket att man kan ligga kvar, ja. Man slipper den här, det blir lite vridning. Det går snabbare på något sätt. Och så säger man så här, ta det första skottet långt bak, man måste skjuta igen snabbt. Då är det ju faktiskt effektivt. Ja. Men jag gillar första ju... Första skottet ska inte ta. Nej, det ska det inte. Så det gäller att träna. Ja, men första skottet ska vara rätt skott. Ja. Men det kan... Saker händer. Ja. Nej, men grymt. Nej, men framförallt kul att se kockhammen. Ja, det tycker jag också. Jag tycker det är kul att det är en som är trä, en som jag har liksom i plast. Ja, då har vi faktiskt gjort en hel del idag och jag känner mig väldigt nöjd. Och det är faktiskt en lättnad efter att man har varit här. Bara så här, kontrollskjutit, man har fått träna. Och sen så är det ju så att jag har fått testa båda mina vapen, känna skillnad mellan dem och min nya kockhamm. Mm. Ja. Jo, men det är ju skillnad. Och, det är skillnad. Ja, men just att man, när man lyfter, om, som vi nu, om vi säger en fingerad drevjaktsituation. Ja. Lyfta, få kontakt, komma rätt i siktet på en gång. Mm. Det är ju himla skönt. Helt ja. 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 Nej, men jag känner mig både glad och nöjd. Som sagt, jag kommer ju använda dem i olika sammanhang och i olika jaktformer. Så det här kommer ju bli mitt alltså lite mer finare vapen. Pyrschjakt, jag har ett annat sikte. Trä, och sen så måste jag bara träna och träna och träna och få in att det är inte en rak repeter. Så där kan det bli lite så här. Men det märker man ju nu. Det är... På en gång. Bara man liksom, det var nyttigt att vi bytte vapen. Ja. Och det kanske inte är helt fel att testa på lite olika vapen. Är du en ny jägare så är det också nyttigt att hitta sitt rätta vapen. Jo, men det kan man ju titta på. Nu har vi gjort justeringarna på de här två med kolkammarna i efterhand. Ja. Men det finns ju de som har det redan från början också. Alltså även om man säger, kallar det enklare vapen. Alltså, ja. Om man, ska vi kalla det nybörjarvapen? För man vet inte hur mycket man kommer att jaga. Man kanske inte gör en jätte... Ja, det är en ganska stor investering ändå. Mm, mm. Då kan man kika efter vapen som har justerbar kolkam redan från början. Ja, det är inte dumt. Jag gjorde ju inte det och nu har jag gjort mina vapen båda två. Nej, men det är inte så många trävapen som har det. Du börjar ju med den här. Du börjar med en jättefin bössa. Ja, det gjorde jag. Ja. Jag var liksom, så här, jag lyssnade blint på min mentor som sa att den här skulle ha. Det var ju för att han själv hade en sån. Men i alla fall, nu har jag hittat två bra vapen som jag anpassat till mig och det kan du också göra. Nej, men är man intresserad av att ordna och fixa sin kolkram och anpassa sitt vapen med till sig, då kan man ju då kolla in kolkram.se som jag gjorde. Jag fick ju hjälp av dig eftersom du är den jag känner när det kommer till vapen. Så då fick jag jättebra hjälp där. Men det finns olika alternativ såklart. Jo, men om det är bara att man hör med sin lokala butik. För att om man nu köper sitt första vapen.
man köper begagnat kanske som inte har det, så finns det ju, det kostar inte skjortan i alla fall. Men det får man höra med butiken, för att det är liksom prisnivån olika. Beroende på vilken lösning man tar, så är det lite olika. Ja, nej men som sagt, det är en djungel och det är okej att fråga om hjälp. Så att det är det som är också väldigt nyttigt och bra, så man faktiskt kommer in på rätt bana och rätt väg. För det är jakt och det är riktiga vapen som jag hanterar. Så det är väldigt viktigt att göra det på rätt sätt. Men nu ska jag sluta babbla, jag är så glad över att jag gjort det här idag. Nu ska jag ut på jakt. Och då ska jag ta med mig min BRX1, men i februari så blir min sak att bevara. Snyggt. Hörrni, tack snälla för att ni har tittat på det här avsnittet. Patrik, stort tack till dig. Tack själv, kul. Och sen så ses vi i nästa avsnitt. Så glöm inte att öva, så ses vi kanske där ute. Ska vi skjuta lite?